bak och sätter fart på och gör det. Och denna fin, Morel! Benzema, fin trekant. Och så nästan Asensio. Kommer Vinga mot Benzema. Det är en bra boll, han får lagt in. Och där är det! Har du sett? Det här livet under matchen också. Selv når vi här i det sista ordinära spillet minut. Carvajal får lagt in. Benzema, Rodrigo, och så är det så ut och räddar. Fernandinho. Han sitter. Och nu smallar, menar jag att Fernandinho var den första syndaren i situationen. Där Zinchenko. Det blir ingen corner. Men du, världen. Manchester City hadde dette. 13 triumfer. Neste på listen av Milan med 7. Det er sitt ordentlig test. Her kommer Vinicius Junior. Benzema! Og matchen åpnet med en stor mulighet. Rodrigo. Og så rikker han seg løs. Benzema. Og så passningen der. Og så rikker. Og der var bevegelsen som vi har ventet litt på i kveld, Frank. Og han ruller den igjen. Som knappt trodde de ser på Santiago Bernabéu.